Då ska vi visa hur man installerar en Burrell-kamera med Sim Hero-kort. Där man behöver en kamera, batteri, ett Sim Hero och ett minneskort. För att kunna lyckas med det här. Och då pratar vi om att få bilder skickade till din e-mail-adress. Man stoppar batterierna i kameran. Minneskortet kör man i här. Sim Hero-kortet stoppar man i där, precis som på en Telia-kort. Samma sak. Slår upp i setup. Det tar några sekunder. Trycker på meny. Och så finns det 1, 2, 3, 4 huvudmenyer. Man går till den längst bort till höger. Vi kan ställa in, vi går upp igen. Går ner och ställer den på svenska för er som inte kan engelska. Language. Svenska. Längst till höger går ner till något som heter verktyg. Ställer den på verktyg, trycker på OK. Installationsverktyget hämtat. Slår kameran på off. Tar ur minneskortet. Stoppar minneskortet i datorn. Har du ingen minneskortsläsare i datorn, då tar du den USB-kabeln som är med i paketet, stoppar i där och i USB-ingången på datorn. Då hoppar vi dit. Så. Då kommer minneskortet upp. Där är installationsverktyget som jag hämtade, heter Wireless. Det är där vi ställer in alla inställningar till kameran. Men innan vi gör det så ska vi gå till Sim Hero. Och då här börjar vi med under kortet här. Står det en kod. Den klickar man i här. Skriver i den koden. Namn. Och accepterar allting. Klick, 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 klick. Och sen kommer du till in på din egna sida där du kan fylla på senare. Det ingår en viss mängd gratis när du får kortet. Men det kommer på din e-mail också sen då när du behöver uppdatera eller fylla på mer pengar. Men jag brukar klara mig på 29 euro per år. Så det är cirka 300 kronor per år. Ja, vi går tillbaka till minneskortet. Öppnar wireless. Då kommer wireless upp. Den vi ska ställa in för att vi ska få bilder till vår mobil. Slash e-mail då. Nu pratar jag bara e-mail. Instant. Max number. Det här är bara max skickar på ett dygn. Vad vi vill. Om man alltså skickar 50, 100 eller 5. Men 50 brukar vara bra. Sen om man ledsnar på alla småfåglar. Vi går ner, sänd via internet. Klickar i internet. Går upp på country. Land tar vi custom. Då blir det automatiskt custom på operator. Sen parameters. Går vi in på den. Och står APN. Där skriver vi alltså Mako. Sen fyller vi inte i någonting mer. Utan bara APN Mavoco. Och Mavoco är alltså APN för Sim Hero. Okej. Send to email. Går vi in på email settings. Väljer var kameran ska logga in för att skicka bilder. Och då har jag en Gmail. Och då säger vi att den heter trampet@gmail.com. Och sen fyller jag alltså i lösenordet till den e-mailen. Och då säger vi att den är 666. Och samma igen, 666. Det vi gör här nu, det är alltså vi kommer att tillåta kameran att logga in på trampet@gmail med adressen lösenordet. Och därifrån skicka bilder till de e-mailadresser vi vill då. 4 olika eller en. Det viktigaste
när man fyller i Gmail här, det är att du loggar in på det Gmail-kontot du fyller i här och letar upp tillåt osäkra appar, att den står på. Jag säger det en gång till, för det är det vanligaste felet alla gör. Du går in på det kontot, letar upp tillåt osäkra appar. Det reglaget ska stå på. På och tillåt osäkra appar. Men det gör du på Gmail-kontot, inte här. Okej, vi går ner. Jag vill att kameran ska skicka till denna e-mailen, bla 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 bla. Ja, vi kan ju ta samma här. Vi säger att jag vill att den även ska skicka till trampet snabbla Gmail till exempel då. Då kommer den att skicka till, kameran loggar in, skickar till det kontot och sen går det att lägga till mer. Vi går ner här, MMS, GPRS, image, quality, normal, SMS, SMS-kontroll. Den brukar jag alltid ta off för annars står den och suger batteri. Men vill man hålla på att skicka kommandon till kameran att den ska skicka bilder och så, då måste den stoppa på. Allt klart. Då går man ner här. Då har vi en filtyp som heter MMS. Den sparar vi då. Save. Och det gick bra. Save MMS. Okej. Och nu lägger jag den på minneskortet här då. Ihop med wireless och våra inställningar. Då tar vi ut minneskortet. Så, ut med det. Stoppar det i kameran. Setup. Vi måste ha stoppat i vårt simkort också givetvis. Vi går meny längst bort till höger. Går ner till uppdatera inst. Vilket betyder att vi uppdaterar inställningarna. Då tar den filen som vi har ställt in på minneskortet och lägger in i kameran som inställningar. Inställningar uppdaterade. Då kan jag gå upp här nu. Och så tittar vi då på GPRS, skicka genast. Mottagning, e-post, att den skickat e-post. Då går vi ner, e-post. Och där står ju trampet då. Då skickar den dit. Och går vi ur, nu har jag inte i simkortet, men annars kommer det stå Telia eller Telenor eller någonting. Trycker på OK. Sända bilden. Då testar man. Vill du sända bilden? OK. Och då skickar den bilden. Och då inom någon minut så kommer du få ett, att han har skickat bilden och att allt är OK. Hoppas detta hjälpte till lite. Men som sagt, stegen är Sim Hero-kortet, registrera det nummer ett. Stoppa i minneskortet, ladda ner installationsfilen, gör inställningarna till kameran, stoppa tillbaks minneskortet, uppdatera kameran med inställningarna. Färdigt. Tack och hej!